Prinsessan Kristina avslöjar sanningen om drottning Silvia. Prinsessan Kristina har fyllt 80 år. Nu minns hon tillbaka på livets stora händelser. I en intervju med ICA-Kuriren berättar hon om det första mötet med drottning Silvia. Prinsessan Kristina är en av kung Carl den 16 Gustavs fyra systrar som valde en aningen annan väg än hennes syskon. Själv föredrar hon att bli kallad Kristina Magnusson då hon aldrig riktigt brytt sig om prinsesstiteln. När ICA-Kuriren träffade Kristina tidigare i år för en öppenhjärtig intervju delar hon med sig om perioder av sitt liv, både de tyngre men även de fina. Under torsdagen firade Kristina sin 80:e födelsedag. Hon och drottning Silvia är alltså födda samma år och Silvia firar sin stora dag i december. Under intervjun minns hon tillbaka på första gången hon presenterades för den blivande drottning Silvia på 70-talet. Vi träffades första gången när Silvia var på besök på Solliden. Hon var lika blyg som jag var. Mötet blev lättsamt och trevligt, säger prinsessan Kristina. Familjerna har umgåtts intensivt under årets lopp. Sedan den dagen har de följt varandra. Kristina berättar att familjerna har umgåtts intensivt under åren som gått, speciellt när deras barn var små. Vår äldste son var lite äldre men de andra barnen var ganska jämnåriga. Vi har alltid umgåtts och firat alla jular ihop. Det fortsatte vi med när kungafamiljen flyttade till Drottningholm 1981. Innan dess firade vi vartannat år här på slottet och vartannat hos oss på Ulriksdal, berättar Kristina för ICA-Kuriren. Prinsessan Kristina gick sin egen väg. När Kristina var 7 år gammal flyttade familjen från Haga in på slottet och kom därmed in till stan, vilket var spännande för en flicka i hennes ålder. Hon var dessutom den enda av syskonen som fick börja i vanlig skola. Det var spännande att flytta till stan. Jag fick röra mig friare, men inte precis springa ensam på gatorna, säger hon. Kristina fortsatte att gå sin egen väg och var även den enda som tog studentexamen från franska skolan för att sedan ta sig över Atlanten och börja studera på Radcliffe College i Massachusetts, idag en del av det prestigefyllda Harvard. Hon berättar att det året kom att betyda mycket för henne. Då hon var med i universitetskören på skolan fick hon möjlighet att vara med på en minneshögtid i samband med John F. Kennedys begravning. När hon var 32 år gammal fick hon sitt första av tre barn som blev en stor och glad nyhet för familjen och hela svenska folket. Stort grattis säger vi till prinsessan Kristina 80 år.